skulderna som jag hade ju inte en inkomst. Min inkomst kom nu. Och då kunde jag se till så att ja, då sätter jag bollen i rullningen och börjar betala i alla fall någonting som jag kan. Tidigare har jag inte kunnat göra det på grund av att jag bara haft 10 000 kronor inkomst. Min hyra går på 5 164 kronor. Sen måste jag kunna äta. Sen har jag ju 700 kronor kvar. Var ska pengarna komma? Ja, det är exakt det jag säger. Att du tar ju sms-lån. Du tar ju sms-lån. Jag tar inte. Jag har tagit sms-lån tidigare för ett år sedan tillbaks. Okay. För det är då jag hamnat där sen så... Vi vet ju vad pengarna tar vägen. Och det är bland annat rökning, det är de här automaterna och det är nöjen. Om du hade slutat med allt det så hade du kunnat betala av på skulderna. Nu sitter du och himlar med ögonen och du undrar vad är... Nej, jag lyssnar. Men det känns som att ni bara trycker på det som har hänt tidigare. Och det är liksom, jag måste ju ta ett steg framåt. Du har ju ringt på vår hjälp för att du sitter i en situation där du inte kan hantera dig själv. Ja. Vi är här för att hjälpa dig ur den situationen. Mm. Men för att vi ska kunna göra det så måste vi ett gå tillbaka och kolla... Vad beror det på att du har hamnat och du har hamnat? Det har vi för det är som en läkare som säger att vi ska bara blicka framåt. Vi skiter i vad du har ont någonstans. Så det här får du 200 mediciner. Prova alla så ser du om du blir bättre. Vi måste självklart gå tillbaka och titta. Var gör det ont? Varför gör det ont? Vad är orsaken till det? För att kunna rätta till problemet. Ja, i början av samtalet här så verkade Sandra väldigt loj och nästan inte mottaglig för det vi sa. Men sen plötsligt sa det bara pang och så vände det och så blev hon vrålförbannad. För att vi pratar om de misstag och de fel hon har gjort för att ha satt sig själv i den här situationen. Och det var väldigt konstigt. Hon ville bara se framåt. Det är klart att man vill det när man har gjort så risiga beslut tidigare. Jag vet att jag har gjort fel. Jag har medgivit det flera gånger. Berätta hur du ser på dina fel då. Det är att jag inte har tagit ansvar just då när det var en tuff period ändå. Skita i den tuffa perioden och bara resa mig upp och gå upp ändå liksom. Och gå upp och jobba för att tjäna ihop de pengarna. Ja visst, jag gjorde inte det. Och nu sitter jag här och försöker hitta en utväg. Är det något fel med det eller? Har vi sagt att det är fel? Nej, men det är ett sånt jävla problem med vad jag har gjort tidigare. Men ja, jag visar för fan känslor till och med. Och jag vet vad jag har gjort fel. Jag behöver inte liksom en paj upp ansiktet en gång till. Jag säger det själv liksom.